43,08. Antalet krona vid ett stort antal kast med ett mynt är approximativt normalfördelat. Om ett mynt kastas 900 gånger är medelvärdet 450 och standardavvikelse 15. Vad är sannolikheten att antalet krona ligger i intervallet 465 och 495? Kanske vi kan använda den här direkt nu. Okej. 900 gånger 450 är medelvärde. Standardavvikelse är 15, så 465. Och sen 435, 420. Vad är sannolikhet att antalet krona ligger i intervallet 465 och 495? 465 och 495. Ja, om vi kan ta en gång till då. Den tredje där. Då har vi 4, vad heter den? 495 där nu. Det vill säga. Och den här hittade jag på nätet. Som ni ser här nu är att den här är den här. Alltså 465, den här. Där. Är 13,6 eller 13,59. Och sen den här delen. Som jag har sagt till er att det finns 4,95 här. Är 2,14 i stor där. Vi kan använda den. Så är jag 13,6 är därmed 2,14. Jag vet inte varför de har använt det här. Det står inte i er formell blad i alla fall. Men för den här 4308s skull så använder vi det. Så har vi 15,74. 74. Vad är sannolikheten att vi får den? Vi ser 15,74. I er bok 15,7 har de använt. Så det är lite närmare. Därför att om vi skulle använda 2,3 så skulle vi få 15,9. Det är lite långt ifrån. Så det är bra att använda den här delen. Som ni har sett där. Ja, kanske på nationell prov eller på er lärares prov. Så ni kan väl begära att stanna på det här. Kanske i matte 4 så kommer det tillbaka den här normalfördelningen. Så kan ni använda på annat sätt också. Men just nu kanske begränsa lite här. Men om er lärare vill använda den här så det är också okej.